till Runken eller något sånt där liksom. Alltså, lille Thomas Rundqvist, lille Glenner kanske. Ja, det är bra hörni. Senare ikväll så sänder vi finalen. Där står det mellan Tyskland och Kanada. Nu fokuserar vi på mötet Lettland och USA. Och Maria, du har noterat en del i det lettiska laget. Ja, eller hade du någon mittskeplighet om vi börjar där först? Ja, fast i perioder, men sen vet du vad, det hände någonting och så kom jag på efteråt att nej, men det funkar ju ändå utan att jag tejpar vänster benskydd först, så att jag la ner den där. Det var jobbigt att hålla på, så att resten av... Det gick ju rätt bra ändå. Ja, ja, men det gick helt okej, så att nej, jag skippade faktiskt det mesta av det, men klubbarna speciellt. Mm. I övrigt kan vi konstatera att det var en väldigt rolig första period här på plats. Otrolig stämning, det går inte att poängtera nog. De lettiska fansen är magiska. Och magiskt omställningsspel också från Lettland emellanåt. Ja, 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 det här har de varit duktiga på hela turneringen och vi ser det även i denna match. Men det är något som USA måste hålla koll på, för varje gång pucken kommer ner här runt egen blå så är de sylvassa på att vända spelet snabbt. De har inte riktigt koll. Jag tycker backen här, jag tror det är Kleven, han hamnar alldeles på efterkälken. Samma sak, de är beredda att gå framåt. Så fort det blir ett gap i mitten, då sticker de. Här, Micke visade tidigare här på bra försvarsspel. Ja, men det är perfekt, för då vänder de. Laget i USA blir långt, de vågar gå in på mål. Det här är någonting som jag tror, just det omställningsspelet, att de amerikanska spelarna får inte vara så utspridda och framförallt så måste de komma upp och möta, för de skapar en jätteyta i mitten för letterna att sticka. Det amerikanska laget har också en förmåga att kreera offensivt, och en sån som Matt Coronado, Håkan, han bidrog en hel del i powerplay inte minst. Absolut, det är en riktigt skicklig spelare som har första rundan 13 overall 2021 med Calgary och har spelat i en match där men spelar Harvard normalt sett, och han har mycket i sig. Han har också det här som de flesta nordamerikaner, väldigt bra release, alltså skotten är mycket snabba och mycket kickar, så att det är en riktig framtidsspelare. Men de tror väldigt mycket på honom i Calgary. Ja, jag tror jättemycket på, annars går han ju inte första rundan som 13 overall, så att ja, men det är en framtidsspelare. Som troligtvis nu har kommit ur då college-hockeyn, eftersom han spelar en proffsmatch så kan han inte gå tillbaka till Harvard om jag förstår allting rätt. Så de kommer satsa stenhårt på honom. Och mycket, det är ett spännande amerikanskt lag med många spelare som poppar upp från just college. Ja, absolut. Och spelar den roligaste ishockeyn i det här VM:et tycker jag. Det är två dåliga perioder i semifinalen som kostar dem den här finalplatsen. Och jag tycker att USA har börjat ganska bra. De är lite sloppiga, lite slarviga i försvarsspelet, men framåt tycker jag ändå de skapar en del. Visst, det är svårt mot Lettland som hela tiden håller dem på utsidan, men Tacka börjar bra, Grimaldi såklart, två mål har börjat jättebra och en del andra också bra. Så att nej, USA ser giftiga ut. Det här blir tufft för Lettland tror jag. Ställningen är 2-2 när vi ger er den andra perioden. Ja, vi fick inte se några mål, men vi fick se glädje på läktarplats. Det där var en dans, och dansen och smiles kommer vi att återkomma till om en liten stund. Men först Kim, dina intryck efter den andra perioden, ett ställningskrig. Ja, men det är verkligen. Jag tycker att ett USA som tar över lite mer i den andra perioden, skapar lite mer chanser, mer i Lettlands försvarszon. Men samtidigt så är det absolut inte över, utan Lettland är ju stark i egen zon och verkligen är farliga när de väl kommer. Men jag tycker ändå att USA känns lite starkare just nu. Ja, men det är tydligt och det speglar sig också i skottstatistiken. 10-3 i den andra perioden. Ja, men det är så här att Lettland har ingenting emot att spela på det här sättet. De har inga krav på sig att de ska vinna några skottstatistiker, utan de ska skaffa ett 2-1-läge eller friläge så ska de vinna den här matchen. Sen skottstatistik, egentligen ska man räkna antalet målchanser som är mer rättvisande. Jag tycker inte USA har nog jättemånga såna här riktigt farliga målchanser, så än så tycker jag Lettland försvarar sig bra. Då ska vi till dans och inte han på läktarplats utan Lars Mjells. We're playing really good. Last game, just have to leave everything out there and win a bronze. Is your energy still there, or how do you have to play to get that bronze? Yeah, we have to be patient with for our moments and just score on them. The Americans are skating fast, they're putting a lot of pressure on you. Is it about taking over with your pace or what's needed? I don't know actually. Yeah, just have to be patient, you know. Because
moments will come and then you have to just put them in.